Hej allihopa, idag är en speciell dag för att jag har nämligen släppt min egen skägglinje med produkter tillsammans med Beard Monkey Sweden. Och det, för det första så känns det ju sjukt surrealistiskt att få göra en sån här grej. Jag trodde aldrig jag skulle få göra någonting sånt här. Och jag har inte sett de här prylarna än. Det här är första gången som jag liksom fysiskt får se dem. Så jag är otroligt nyfiken på att se hur det här ser ut. Och jag är som är knivrädd. Tog det vassaste jag hade hemma. Det här är lite läskigt för jag är rädd för knivar och allting som är vasst. Det är så sjukt. Fan vad konstigt det här. Först och främst så har vi ett skäggschampo. Chris Kläfford Limited Edition. Och sen har vi även en beard conditioner som man har i efteråt. Och sen när man har kommit ur duschen så kör man lite Chris Kläfford beard oil. Och sen när man har torkat ut det, då stänger man in lite. Det ser jag skulle inte se sig själv på en logga. Alltså. Lite beard shaper för att forma skägget. Och jag har alltid använt Beard Monkeys egna, de här produkterna. Och jag tycker att det har varit de. Den här, alltså beard shapen är ju bland det bästa vaxaktiga jag någonsin har använt. För att det är så lätt. Det är så lätt att liksom ta ur. Det är mjukt. Så här. Det blir som en kräm. Och sen så. Så. Mm. Fy fan vad gott det luktar. Åh jävlar. Det blir som en kräm. Och sen när man liksom har tagit det så här i handen. Och sen så drar man in i skägget. Så blir det liksom. Det blir hårdare och hårdare på något sätt. Så då till slut så formar det sig jäkligt bra. Och. Det här är bland det bästa vax, eller bland det är det bästa vaxet jag har använt. Och nu har jag en egen i min egen linje. Det är helt sjukt. Man kan beställa de här prylarna på beardmonkeysweden.se eller så kan man plocka upp det hos sin närmaste barbershop. Och om de inte har den så se till att de tar hem det till butiken så kan du liksom köpa det där. Det är väldigt många butiker som har köpt in det här vad jag vet. Jag tänkte att jag skulle återkomma med en video till där jag liksom visar hur jag fixar mitt skägg. Och får det att se ut som mitt skägg gör. Som sagt, beställ på beardmarketsweden.se eller plocka upp det hos era närmaste barbershoppen.